Shh! Hörde du? Nilla tog tag i mattans arm. De lyssnade spänt allihop. Var det inte hovtramp som närmade sig? Jo, där kom han ju. Långsamt klivande emot dem med långa, lite slängiga skrittsteg. Blixten! Lotta skrek högt av lättnad och förtjusning. Hon gick emot honom och han var inte ett dugg rädd för henne utan lät henne komma alldeles nära. Han fnös vänligt mot henne och om han fortfarande var sårad för att hon hade dängt till honom så syntes det i varje fall inte. Sätt på honom tränset, kvickt så att han inte smiter igen. Det behövs inte. Jag kan leda honom i grimman. Kom nu Blixten så går vi hem. Hör du att de säger att du ska få bli min häst? Hon strök med handen över hans rufsiga man. Blixten tittade tillbaka på henne med sina kloka bruna ögon. Så gnäggade han djupt ner i magen och pang! Där bet han henne riktigt hårt i armen. Aj, så där får du inte göra. Ja, ja. Är man flickan som ska sköta hingsten så är man. Du får nog många blåmärken till innan du är färdig med honom. Usch på dig, Blixten. Blixten höjde huvudet och slängde till med det så manen fladdrade. Och det lyste okynnigt i de bruna ögonen när han tittade på henne. Han såg ut som om han storflinade åt henne. Vildhingsten.